27 visar att x är därmed 16 genom roten ur x är större eller lika med 12 för alla x som är större än 0. Ni kan prova det faktiskt. Kan prova när x är lika med 1. Ni kan göra det. Så har vi 1 är därmed 16, det är större eller lika med 12. Sant. Sant säger vi. X är lika med 2. Så har vi 2 är därmed 16. Roten ur 2, det här är 1, om jag... Och ni kan inte använda... Den som är problem, ni kan inte använda, men jag räknar det här, så vi provar inte med 2. Vi provar istället med 4. 4. Så har vi 4 där. Då vet vi att det här är 16 dividerat med 8. Ja, det här är 4 nu. Plus 4, 8 plus 4 är större eller lika med 12. Sant. Så x är lika med 9 till exempel. Så har vi 9 är därmed 16 dividerat med 3 till exempel. Så det här är ungefär 5. 5 plus 3 och 9 är större eller lika med 12. Det är också sant. Så x är, vi provar en till, 16 till exempel. Så 16 är därmed 16 genom roten ur 16. 16 är där, dividerat med 4 är det 4. Det är större eller lika med 12. Och det är sant. Allt det här är sant. Det vill säga, det är sant. Hur visar vi det då? Allmänt. Då kan vi visa genom att använda derivatan. Varför det? När vi deriverar så hittar vi min, minimi eller maximi. Okej, så om vi säger att vi sätter in den här uttrycket i en ekvation så har vi f av x. Så har vi inte ekvation som en funktionsbeteckning då. Så har vi x är därmed 16 genom roten ur x. Eller så har vi x är därmed 16 multiplicerar med x upphöjt till 0,5. Negativ. Då har vi 1 är därmed negativ 0,5 multiplicerar med 16 multiplicerar med x upphöjt till negativ 1,5. Okej, 1,5 eller 3 dividerat med 2. Det går bra också att skriva så. Då har vi, det här är vår f-prim nu. Just det. 1 subtraherar med 8 blir det. Här är 8 nu. Dividerat med x upphöjt till 1,5. Så att gå tillbaka den som vi har haft innan. Okej, om vi sätter in till en 0. Därför att där hittar vi minimi och maximi när det är 0. F' x är 0. Så har jag 1 subtraherar med 8 dividerat med x upphöjt till 1,5 är lika med 0. Så om vi multiplicerar alla termer med x upphöjt till 1,5 så har vi x upphöjt till 1,5 minus 8 är lika med 0. Nu är det läge för mig att skriva den i den här 1,5 i blockform. Så är det x upphöjt till 3 dividerat med 2 är lika med 8 om jag adderar båda led med 8. Och jag har x upphöjt till 3 dividerat med 2 är lika med 8 är 2 upphöjt till 3. Så om jag ska upphöjt till 2 dividerat med 3 upphöjt också den här med 2 dividerat med 3. Så den här blir 1. Så har jag bara x. Den här också 1. Så har jag bara 2 upphöjt till 2. Det är 4. Nu ska vi titta om det här är minimi eller maximi. Så har vi testet förut. Så har vi x. Och sen f' x.
Då har vi 4 där. Så om vi testar, x är hela tiden positiv. Om vi testar med 1, r är 0. Så om x är lika med 1, så f' 1 är, här är vi. Så har vi 1 subtraherat med 8, dividerat med 1. Så har vi mindre än 0, så har vi negativ där. Så testar vi f', därför att vi har 3 halv där, så har vi 4 där kanske. Nej, vi kan inte använda 4, därför vi får 0. Och 9 kanske, därför att, varför 9? Därför det är roten ur, har vi ju 3 halv. Vi har ju 3 halv där. Så jag måste ha upphöjt till 2. Så har vi 1, så där är med 8 dividerat med 9 upphöjt till 3 dividerat med 2. Så har jag 1 så där är med 8 dividerat med 3 upphöjt till 2. Upphöjt till 3 dividerat med 2. Så har vi, den här blir 1, så har vi 1 så där är med 8, 27 delar. Det här är mindre än 1, det är så det som är större än 0. Så här är plus. Så ser det så. Det vill säga, det här är min minimi. När x är lika med 4, då är det minimi. Före det, eller efter det är större än 9. N med N 12 betyder det. Om vi går till den här då. Vi ska bevisa att vi har ju kollat här redan ju, den här. När x är lika med 4 så har vi minimi redan. Så det betyder före 4, alltså vi testade med x är lika med 1. Då får vi större än 12. 4, exakt 12. Och sen 9 går det upp igen. Så jag skulle kunna tänka att om jag ser ut så här. Jag skulle se ut så här. Här är 4. Före och efter är det större än 12. När x är 4, det är exakt samma. Exakt lika med 12.